Och jag fick klart för mig väldigt drastiskt, tyckte jag, att den kristna tron har inga svar att ge. Så att jag blev ateist. Han väste, men vad gör du? Ja, det är för Ulrikas skull, förstår du väl. Det finns gränser, väste han tillbaka. För det här tänkte inte han ställa upp på. Och det far ju direkt genom hans huvud. Hon vill skiljas. Det är ju liksom inte en röst som du undrar från himlen. Det vore ju kul. Och jag brukar skoja och säga att det vore ännu roligare med eldskrift på väggen. Särskilt i träkyrkor.